Alltihop. Så, nu går vi. Det känns nästan som att jag behöver den där jävla rullatorn. Du har ju precis börjat. Ja, jo. Det känns ändå inte som jag behöver den. Nej, men nu behöver du den i ett par dagar. Några dagar. Du behöver extra stöd om du blir trött. Ska du stanna och hålla dig i. Då kan man ju sätta sig. Vi kan ju gå upp och så runt kåpan, tänkte jag. Och sen här.